Elsa här från Elsas bokhylla. Det är dags för en liten wrap-up. Vad läste jag i februari? Det blev 5 stycken böcker. Jag läste alla mina böcker för februari, alltså TBR för februari. Förutom en bok, och det var ju väntat. Jag visste ju att jag inte skulle hinna läsa ut den, men påbörja den, och det har jag gjort. Så 5 stycken böcker, det blev, får se. Var det 2 ljudböcker? Ja, 2 ljudböcker och 3 vanliga böcker. Jag börjar med den jag tycker minst om och avslutar med den jag tyckte bäst om. Vi kör igång! Förra månaden var ju ganska häftig månad, för att första månaden på året så hade jag redan då, alltså hade jag hunnit redan då få 2 stycken fullpoängare. Så det var ju ganska, jag började på topp så, så jag är lite så här, hur ska det gå resten av året? Jag kan säga att februari har varit väldigt mycket mellanmjölk. Alla böckerna har jag verkligen gillat. Men inga som har golvat mig. Så när jag börjar med den jag tyckte minst om är faktiskt inte att jag tycker väldigt, väldigt mycket, att jag inte tycker om den. Utan den är väldigt bra, jag rekommenderar den. Hurra! Och många av böckerna ligger på den nivån den här månaden. Den första boken jag ska prata om är den här boken. Haruki Murakamis Underground. Det här är ju en facklitterärbok. Vad handlar det om? 1995 så bestämde sig några från en sekt i Japan att sprida nervgas i Tokyos tunnelbanor. 1000 människor drabbades, många har fortfarande men och är väldigt ärrade och många dog. Så Murakami har gjort att intervjuat jättemånga av de här människorna för att få deras synvinkel. Vad var det som hände den här dagen ur deras synpunkt eller vinkel så. Jag och Lina, det här var ju min och Linas bokklubbsbok, allra första bokklubbsbok som vi diskuterade här på YouTube på hennes kanal. Jag länkar våra tankar och livesändningen ner i beskrivningen så ni kan få ta del av dem. Jag tyckte det här var väldigt bra. Jag gav den här en 3 och ja, men jag tyckte väldigt bra om den här. Vissa delar var lite för lång för sitt eget bästa, men jag rekommenderar den. Den är väldigt intressant, man får verkligen insyn i en händelse som jag inte vet så mycket om. Men som sagt, vad vi tänkte och tyckte om den länkar jag ner i beskrivningen så ni kan lyssna på våra tankar där. Andra boken jag ska prata om är en ljudbok och det är Ödesmark av Stina Jackson heter hon va? Det här är hennes andra bok. Debuten var ju Silverbergen, den blev ju jättehyllad och älskad. Här har vi ju, vi är fortfarande i norr, vi får följa med en familj. Liv heter hon, dottern i familjen. Det är en väldigt, det är ingen hälsosam familj man får följa med, det är en dotter. Det är hennes pappa och hennes son. Så det är alltså 3 generationer, vad blir det? Morfar, dotter och son. Och den här familjen mår inte så där jättebra. Sen får man även följa med andra karaktärer runt omkring. Och så händer en hel del massa grejer. Intrigen är väl att den här pappan sitter med massa pengar som många vill komma åt liksom. Det här är ingen bladvändare i den meningen att det händer mycket, utan det här är karaktärsdriven berättelse. Jag tyckte bra om den, jag tyckte om Silvervägen också, men jag är inte så golvad av liksom den här, de här, jag är inte så golvad, jag tycker de är bra, de är läsvärda, och sen så var det bra. Jag gav den här en 3, en stark 3 på grund av språket, för att Jackson kan ju skriva. Hon är väldigt bra på att gestalta karaktärer. Man känner dem, de känns trovärdiga. Miljöbeskrivningarna är fantastiska. Och det är det som för storyn vidare. Jag hade lite svårt med slutet. Jag tycker att det var lite påskyndat. Men fortfarande väldigt läsvärd och otroligt bra författare. På plats nummer 3 har vi min månadens världslitteratur. Sändebudet av Yoko Tawada, heter hon så? Hon heter så. Yoko Tawada. Det här är någon slags framtid, en dystopi. Någonting har hänt, Japan har stängt sina gränser. Allting är upp och ner, de barnen är sköra, svaga, medan de äldre är väldigt starka och lever otroligt länge och mår bra. Så det är liksom upp och ner. Vi får följa med en gammal man som, och hans barnbarns barn blir det, som han då tar hand om.
det är en fin relation. Det är en fin och liksom ganska hoppfull dystopi ändå. Man får följa med de här två, hur de tar dagen, en dag i taget, hur de tar liksom sina vardagssysslor, hur de liksom, den här oron som morfar hela tiden över sitt barnbarns barn, för att han är så skör och klarar inte av så mycket och blir sjuk. Så det här oron får man följa med samtidigt som det här barnbarnsbarnet, heter han May? Mumay? Oh, nu vet jag inte vad han heter. Medan han liksom är otroligt positiv ändå, tar sitt öde eller sitt liv på så lättsamt och positivt sätt. Och det är en ganska fin kontrast som är väl skriven på det sättet. Jag hade önskat att vi kunde få veta lite mer om omvärlden. Vad var det som hade hänt? Hur ser saker och ting ut? Ja, men jag tycker om den här boken väldigt mycket. Jag tror att jag gav den här en 4. Jag tror att jag gav den en 4. Men den är mer 3,5 sådär. Skulle jag säga. Mer 3,5. Jag kanske gav den en 3. Men vi ser 4. För den var ändå mysig på det sättet. Den är otroligt välskriven. Jag hade svårt med det jag sa var att det kändes som att man blev så inneslut i den här två karaktärernas vardag. Jag hade önskat att man fick blicka upp lite och se vad som faktiskt hände. Och sen så har jag så svårt när det är så långa, det liksom finns inga kapitel. Jag bara, det tycker jag är stressande. Jag tycker om det här. Kapitel 1, kapitel 2. Jag tycker det är skönt för läsningen. Men wow, den här var väldigt bra. Så den rekommenderar jag också. På plats nummer 2 har vi en ljudbok. En ljudbok som tog mig faktiskt nästan hela månaden att lyssna på, för att så obehagliga. Jag pratar om Spegelmannen av Lars Kepler. Nu, mina kära vänner, är jag i kapp. För jag, när Lazarus kom ut, då ville jag inte läsa Lazarus. Jag ville börja om från början, och nu har jag börjat om från början. Och jag är i kapp nu. Så nu har jag läst alla Lars Kepler-böckerna. Spegelmannen är en intressant bok. Där de tar upp en intressant liksom, alltså det är en intressant diskussion inom psykologin som jag tycker är väldigt spännande. Vi får i alla fall en ung flicka hittas mördad på en lekplats. Det visar sig att hon har varit försvunnen i 5 år. Och sen så händer det massa grejer såklart. Jag tycker att den här var inte lika, för Lars Kepler-böckerna är ju så här, jag kan inte andas, jag mår dåligt. Men här var det mer, jag blir äcklad och lite, det var lite grotesk på det sättet. Den var lite mer rå, lite mer blodig än vad de andra Kepler-böckerna är, måste jag säga. Jag gav den en 4, det gjorde jag. För att den är fortfarande välskriven, den är fortfarande, det Kepler är så bra på är att måla upp en scen så man känner att man är där. Jag tycker om att veta att Kepler alltid gör sin research, för att de nämner inte saker och ting bara på förbifarten, utan de verkligen går in i det, vilket gör att storyn blir så extremt trovärdig. Så jag tycker att som författare är ju paret Kepler genialiska. De är nästintill perfekta på det sättet. De kan verkligen förmedla en berättelse. Sen så måste jag säga att de har skrivit bättre, men det har, jag är inte besviken. Det här var väldigt häftigt att få följa med. Vissa delar var lite förutsägbara, men en 4, det är Kepler. Jag tycker man om Kepler så ska man läsa Kepler, och jag tycker att de är läsvärda allihopa. Nu hörni, är det dags för månadens bästa bok. Det är en bok som jag har haft i bokhyllan väldigt länge, och jag är väldigt glad att jag läste den. Och jag blev så positivt överraskad av den här, hörni. Jag pratar om Flickan och havet av Kathy Appelt. Wow. Alltså för det första, anledningen till att jag ens tog upp den här boken var ju omslaget. Titta här. Jag tycker den är så fin. Man ser sjöjungfrun där. Och när man läser den så förstår man mer varför den här fiskmåsen tar ganska mycket plats. Man förstår lite hunden, man förstår båten. Man förstår så mycket efter att man har läst den. Och den är så fin tycker jag. Jag ska lägga den här tror jag. Jag gick in med den här i hopp om att få liksom läsa om havet och sånt där. Och det fick jag absolut. Jag får följa med Tana, 10-åriga Tana. Vars mamma är en sjöjungfru, och när hon var 3 år så gick hon tillbaka till havet. Och så får vi följa med Signe som är då, som tar hand om Tana. Och så får vi följa med grannen, den gamla gubben, Mr. Bishop heter han kanske, jag minns inte. Han är som en morfar fast han inte är hennes morfar. Så får vi följa med Doggy som är då
en pappa till henne, som en pappa till henne, men inte hennes pappa. De har liksom bildat en familj, den här trion, de här människorna. Och man får följa med dem, men allting börjar ju med att den här kvällen ska de fira riktigt stort. Det ska hända ganska mycket och alla har sina förväntningar på den här kvällen. Men det händer en del saker och allting förstörs. Och Tana tror att det är hennes fel, känner att det är hennes fel. Så hon måste ju, hur ska hon fixa det här? Så hon sätter sig på båten mitt i natten och åker ut i havet. För hon ska hitta sin mamma och få goda råd. Så allting utspelar sig egentligen en natt när hon är på båten och driver ut i havet. Och medan hon tänker och försöker hitta sin mamma så får man tillbakablickar. Och det är många olika perspektiv här. Vi har alla de här karaktärernas perspektiv, men vi har också husdjuren och djurens perspektiv. Det finns en fiskmås här som heter Kapten, som Signe räddade för en trasig vinge. Och sen dess har han hängt med dem. De har hennes hund, fina hunden. Så finns det en katt, Sinbad. Och man får följa även deras perspektiv. Jag tycker att den här var alldeles för lång för sitt eget bästa. Det måste jag säga. Språket tror jag, översättningen har inte lyckats här. För när jag läser recensionerna så säger de alltid att och det är så poetiskt skrivet. Det märks inte på den svenska versionen, måste jag säga. Det var väldigt svårt språket. Det var så hackigt så översättningen är inte bra. Men jag var inte alls beredd på den inkludering som den här boken har. Wow, det är mångfald, det är olika, ja, det är hbtq-perspektiv, det är, ja, jag kan inte förklara, det är så mycket inkludering, så mycket mångfald i den här boken. Jag var inte alls beredd på det. Så det var en positiv överraskning. Jag gav den här en 4, jag pratar väldigt mycket om den här, känner jag nu, men den är väldigt, väldigt, väldigt fin. Och jag blev väldigt nyfiken på henne som författare. Jag vet inte så mycket om henne. Men jag tycker den var så fin. Och den var så sorglig också. Väldigt hjärtskärande. Ja, nej, men jag tyckte, oj, jag blev inte alls besviken. Jag blev så himla glad över att äntligen få ta tag i den här och att jag gillade den. Så yay! Så då, 5 böcker hann jag alltså läsa. Det var mellanmjölk även om Flickan och havet stod ut lite. Och det var just den här positiva överraskningen som jag inte alls var beredd på. Men vad tycker du om de här böckerna? Säg gärna till vad ni tycker så hörs vi i kommentarsfältet. Glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal. Ha det så bra, vi ses nästa måndag. Hej då!